Ja, kära vänner. Dramatiken tätnar. Alldeles fantastiskt. Alldeles jävla fantastiskt. Ja, det handlar om folkbildning. Det handlar om jordens genom tidernas största folkbildningsprojekt. Det handlar om stingoperation i grund och botten. Är det planerat det här? Alltså, gick man på chans bara? Man tänkte, ja, en dag så vart det någon lirade president som bestämde sig. Nej, men vi försöker dränera träsket som etablerar sig i ett par hundra år. Det går säkert bra. Ja, det är det ena eller det andra. Man får bestämma sig helt enkelt. Ja, det får man göra. Defaitisterna framstår allt mer som vilse i pannkakan hos Staffan Westerberg. Ja, storpotäten lurar i faggorna, helt enkelt. Ja, vi skriver den 27 juli 2022. Det är piglördag. Det är mitt i veckan. Det är dans bort i vägen på lördagnatten. Ja, ja, ja. Det var som det var då, ja. Mm, i Värmlandsskogarna. Mm, när det gick till sig. Ja, ja. Mm. Och då, på piglördagen, som vanligt, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, man blir tårögd, torkar en tår helt enkelt. Ja, det är fantastiskt måste man säga det här. Och ja, det händer mycket saker nu. Det börjar koka ihop ordentligt faktiskt. Det verkar liksom konvergera så här. Det verkar gå ihop på något vis. Samtidigt som den här konvergensen gör liksom att det är någonting som hamnar i blickfånget. Hela tiden återkommande, vad man än gör. Alltså tittar man så på det historiska utvecklingsperspektivet eller ur det historiska utvecklingsperspektivet eller om man, ja, tittar bara hur det ser ut nu, alltså. Mm. Det moderna kriget. Ja, det är för märkligt alltså. Men ni ska ha ett stort tack. Ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och ni ska ha tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och som vanligt att ni, ja, håller er uppdaterade på de här underpoddarna. Och vi slår som vanligt ett extra slag för Free People's Movement som är lite av nybörjarkaraktärer i de här sammanhangen, fast på engelska då. Och det är ju så att säga den internationella vägen in i Sverige. Det är vad som visar att vi faktiskt har hållit på som vi har gjort. Och inte bara liksom uttrycker oss på något mystiskt fornordiskt språk som den där J.R.R. Tolkien tyckte så mycket om. Ja, det kan ju vara bra att känna till nu. Det här. Och vi kan väl börja med att prata om den inrikespolitiska situationen. Det verkar ju för konstigt. Donald Trump har återvänt till Washington. Alltså det, ja, kungens återkomst är det där, va? Eller? Ja, lite grann så. Och där finns ju residenten, naturligtvis. Och han verkar stressad, alltså. Eller rättare sagt, han verkar ju eljest, helt enkelt. Han residerar ju där för fullt. Och det verkar ju inte precis som att alla är så överdrivet lyckliga över hans göranden och låtan, eller kort sagt hans förehavanden. Det verkar lite tvivelaktigt om det här ska hålla streck särskilt länge till. Och när, ja, Kamala Harris börjar inleda möten genom att förklara då liksom och använda pronomen då som hon och henne då i under ett evenemang så där, och det var inga, det var klara genusanstrykningar där alltså. Mm. Ja, det var lite märkligt där. Hon verkar på något vis försöka ta höjd för vad som komma skall i det här. Kan man ha förstått det här? Det kan man ha gjort faktiskt.
de som motverkar den djupa staten har lagt ett väldigt, väldigt, väldigt noggrant uträknat spelschema. Det handlar om optiken, det handlar om att människor ska förstå sina känslor, grunder och värderingar som ni har hört. Som jag säger så många gånger. Det är ju fantastiskt det här. Det måste man ju säga faktiskt. Ja, och det amerikanska representanthusets talesman Nancy Fancy Pansy, hon, ja, Pelosi i alla fall, och hon som är gift med Paul Pelosi som gör såna bra aktieaffärer som till en följd av, ja, Nancys förhavanden. Ja, det är fantastiskt, det är inga insider business där inte, nej. Ja, hon får i alla fall stöd från både demokrater och republikaner för sitt potentiella Taiwan-besök, rapporterar Bloomberg. Det är ett viktigt meddelande om att vi inte kommer att vika oss för den kinesiska kommunistpartiet, säger den republikanske Texas-senatorn John Cornyn som besökte Taiwan i fjol. Den demokratiska senatorn Bob Menendez ger uttryck för liknande åsikter. Han säger att om USA låter Kina diktera vem som kan besöka Taiwan eller inte, då har vi redan upplåtit Taiwan åt kineserna. Att, ja, amerikanerna eller USA då har skrivit på en handling att det här One China liksom, det kommer inte riktigt fram, det framgår inte riktigt här nu alltså, utan det är en glidning, det är på något vis lite likadant då som, ja, någonstans med den sönderfallande Sovjetmakten där och NATO och såna här grejer, NATOs expansion. Ja, vi kommer tillbaka till det här rätt mycket idag faktiskt, för det är mycket speciella tider nu alltså. Och det här med Taiwan har ju varit i luften väldigt länge, alltså det hände ju inte så där jättemycket. På onsdagen upprepade Peking att man starkt motsätter sig att Pelosi besöker Taiwan. Om USA korsar Kinas röda linje kommer de få hantera konsekvenserna, så utrikesdepartementets talesperson Zhao Lijian. Go Nancy go, tycker Hermansson om den saken. Ja, det kan man ju faktiskt säga. Det börjar ju bli lite långrandigt sådär. Lite grann. Men vi kommer tillbaka till det här. Vi ska hoppa och studsa på plats och kanske hoppa lite små grodorna runt en lyxstolp eller en barrfri gran eller något. Jag vet inte. Du får ta det här i lagom delar. Alltså. Men jag vet inte. Nu börjar det bli väldigt små tuggar som är sån här pikometermått nästan, tror jag. Det är fantastiskt det här, måste jag säga. Jag tycker det är roligt. Och förundrande faktiskt. Alltså. Eller kanske förunderligt. Det ryska statliga mediehuset RT som förbjöds i EU i mars har fått sin överklagan nekad till prövning då i EU-domstolen, häpnadsväckande nog. Vi chippar efter andan, vem kunde ha trott det? Kan det vara så att det här EU är någonting som ska, ja, är det någonting man har avsikt med det, jag tror? Samma sak med det här NATO-t. Ja, kan det vara så? Jag vet inte. Ja, Kremls talesperson Dmitrij Peskov uppger att Moskva reagerar extremt negativt på beslutet enligt AFP. Självklart kommer vi sätta likadan press på västliga media som verkar i vårt land. Vi kommer inte låta dem arbeta i vårt land heller. Peskov anklagar Europa för att trampa sönder sina egna eller trampa på sina egna ideal i och med förbudet. Alltså. Och ja, vem är det som har fria medier eller inte? Det här med Jallarhornet, förlåt, alltså Jallarhornet blev det ju. Eftersom lurjäveln är sprucken då. Nu skvallrar den om verkligheten. Hela tiden. De är tvingade, de har inget val. Det är Tjallarhornet alltså. Det är en okvädesvisa, ja. Från en golbög alltså. De har inget val. De har inget val alltså. Det var inte så att det var misogynt det jag sa nu, det här med. Det finns ett uttryck som heter så, vill jag tillägga, för de som inte är så gamla så de känner igen uttrycket. Ja, det är ju som det är. Och på tal om vänder runt lyktstolpen då och ljuset från
verkligheten som är svårt att ta in för många. Tyskarna varnar nu för brist på toalettpapper. Alltså minskad tillgång på rusgas kan påverka pappersindustrin illa, rapporterar tyska medier. Tyskland kan möta brist på sådana nödvändigheter som toalettpapper och kartong om den ryska gastillverkningen minskar under de kommande månaderna, rapporterar den tyska tidningen Zeit Online på onsdagen. Att driva pappersfabriker kan bli olönsamt om de tvingas producera med minskad kapacitet på grund av gasbrist, citerar publikationen Jürgen Schaller, styrelseordförande för den bayerska pappersföreningarna, som varning. Att producera papper kräver mycket vatten, el och gas, förklarar Schaller, och tillhör att tekniken är beprövad och inte kan ändras snabbt. Många anställda i mitt företag är redan mycket oroliga. Jag kan inte skylla på dem. För om vi bara kan producera 50-60% lönar sig inte verksamheten för oss. För att vara ärlig så oroar jag mig också för det. Alltså. Charles berättade det för Zeit Online. Alltså. Tyskland och EU som helhet har nyligen sett en minskning av naturgasförsörjningen från Ryssland. Vilket ledde till många varningar om möjliga industristopp på Nord Stream 1, gällde det här först. Den fungerar för närvarande med 20% kapacitet. Kapacitetsbortfall, eller 20% kapacitet är det kanske, men jag tror det är bortfallet som är på 20%, ja, på grund av tekniska problem med turbiner, och det handlar ju om att Siemens kan inte serva de här turbinerna på grund av de här sanktionerna som införts mot Ryssland. Kan man inte räkna ut det, jag tror att det skulle bli så, vem som sitter i beroendeställning till vad här. Det var för svårt alltså, eller är det så att det är samma sak som i Tjallarhornet alltså? De är liksom tvingade att operera verksamheten på det här viset alltså. Ja. Alltså man kan ju inte säga något annat än att den här exekveringen är magnifik för att motverka den djupa staten. Och någonstans känns det som att det verkar vara själva syftet med hela det här alltså. Eller är det fel? Ja? Nej, jag tror det är rätt. Jag tror det är så faktiskt. Ja. Gazprom kan inte använda en annan transitväg via Ukraina till full kapacitet eftersom den enligt den ryska energijätten då Ukrainas gastransportnät har avvisat sina transitansökningar. Det har de glömt det då. Det verkar ju på något vis alltså som att de här, det är någonting i Ukraina inuti på något vis som stökar till det. Ja, verkligt det där. Jag tror vi kommer tillbaka till det också faktiskt. Det är fantastiskt. Nu är det jul igen alltså. Och ja, det är kanske dags att vakna till för många, så kan man nog säga. När det handlar om det här kriget då, så att säga, den mer reguljära verksamheten och så vidare, så finns det ju då även på andra sidan någonting som heter musikerna eller Wagnergruppen då. Och Wagner, det där var ju någonting konstigt alltså, med Richard Wagner och Nibelungering och ja, det här med Winifred Wagner var också med i det här. Hon var väl någon supporter till någon liten kille med mustasch va? Var det inte så? Jag har för mig det i alla fall. Kan det ha med saker att göra? Det kan ha med saker att göra. Va? Ja, jag vet inte. Vad säger ryssarna egentligen? De skulle rensa ur den här regimen i Ukraina. Vad är det för regim de pratar om? Har det något som har funnits där länge? Ja, sen 2014 har det ju varit på ett sätt. Så mycket kan vi konstatera i alla fall. Det är helt säkert. Men ja, hur har det varit tidigare då? Det här är märkliga grejer. Hur länge har till exempel de haft telefoner där? Vem har stått för den telekominfrastrukturella kontrollen egentligen? Vem är det? Det kan man fråga sig. Det är konstigt det här. Mycket, mycket märkligt. Och den här Wagner-orkestern, och vad gör de egentligen ens? Då, ja, det där är mycket konstigt alltså. Det verkar gå i varann hela tiden. Och så här. De skjuter granatkastare och har sig sådär. Och i den meningen så är de lite annorlunda än vad de är på andra sidan. Trots allt. Men man kan ju inte gärna från amerikansk sida då, eller från västerländsk sida snarare kanske, eller från djupa statens sida allra mest beskrivande, så kan man ju inte gärna beklaga sig över att de här reguljära enheterna, de är ju naturligtvis enligt de krigslagar som finns också så att säga dömda att bete sig därefter och ta konsekvenserna av det här, men man vet ju inte riktigt. Man vet ju inte riktigt alltså. Ja, det är ju svårt liksom och
Konstigt det där alltså. Ja. Och under en offensiv så hamnar Wagner-grupptrupperna under beskjutning från klustervapen och fick ta itu med truppminer som lämnas av ukrainarna. Och ja, det är liksom speciellt någonstans. Mm. Det måste vara kanske så att man måste hantera icke-reguljär verksamhet med just icke-reguljär verksamhet från tid till annan. Det kan ju finnas en finess med det alltså. Det här med att göra juridiken till ett verktyg för sina egna syften. Mm. Det är ju inte så att de här juridiska grunderna i alla delar är skapade för allas bästa. Sett till sitt syfte och verkan och effekt och så här. Nej, det är ju inte det. Och det är ett problem alltså. Det är ett problem. Den amerikanska konstitutionen kan säga var skapad för den amerikanska befolkningen boende på den nordamerikanska kontinenten. Det kan man säga. Men sen är det tunnsått alltså. Det finns bara en. Så man kan säga att faller USA, då faller väldigt, väldigt mycket. Då blir det väldigt deprimerande helt enkelt. Men USA faller inte. Nej. Det här är en stingoperations, eller ett stingoperationsbaserat folkbildningsprojekt som skapar bilden för människan som individ. Upplevelsen av att det här är någonting som inte är riktigt som det ska vara. Det är vad det här går ut på. Och ja, som sagt, det är ju intressant om jag hör då de här som, ja nej, men det är samma gamla vanliga. Det är samma gamla vanliga som står under kontroll av amerikanska justitiedepartementet också, förstår jag då. Eller är det någon annan variant? Eller att det går så där in i helvete bra ekonomiskt för investor nu. Det är klart, det är också bara spel alltså. Mm. Och i själva verket så är både Vladimir Putin och Xi Jinping, Recep Tayyip Erdogan och Donald Trump, de är egentligen lakejer för den djupa statens räkning. Så måste det ju vara. Eller? Jag vet inte hur jävla löjligt det här ska behöva bli. Alltså, jag föreslår att vederbörande troll, de som känner att det här berör dem, alltså de kan ju tagga ner det där, det hållas någon annanstans. Det blir ju lite löjligt helt enkelt. Det är ju liksom inte någon annans roll, skyldighet, uppgift att bibringa förståelse. Man måste vilja själv, det går inte annars alltså. Och vi lär ju bli varse hur det ser ut alltså. Och man kan säga så här att vara defaitist och säga jag tror det är så här alltså. Men jag hoppas givetvis på andra. Det är ju sånt som, det följer ju med lika mycket som att stillatigande samtycke alltså. Det är precis samma effekt. Det här handlar om upplysning. Och det är ett amefan ingen upplysning. Jag menar, kan man inte leda logiska argument till saklig grund i det här, ja, då kan man ju inte det. Det går ju inte bara att säga så här, men de hittar på något. Vad fan hittar de på för något exakt? Man kan ju säga att det, man kan mäta omfattningen på det. Det kan bli uppflammning, flammande grejer, tillstånd. Sådär. Men ja, i det stora hela så kan det inte bli mer än lågintensiva regionala konflikter i någon form av reguljär eller paramilitär mening i det här skedet. Det går inte. Det finns liksom inte. Det finns ingen strategisk planering. Det finns ingen tillräcklig strategisk analys gjord för att hantera en konflikt på global skala i det här. Det finns inte bara. Och ja, man får väl säga någonstans att det blir lite tragiskt det där att många faktiskt av någon anledning inte vill, men det finns ju naturligtvis skäl till det då. Och det är väl då vederbörande eller de trollen eller vad man ska kalla dem för, de människorna, de är i alla fall bäst skickade att tala om vad det beror på. Och, men som sagt, om man inte kan anföra i sak varför det är det här, och då ska man helst inte komma med argumenten om att det här är dimensioner, det är frimurare, det är judekonspirationer och det är fan och hans mormor och sånt där. Nej,
bättre upp alltså. Kent Werne har rätt i den meningen. Allt är en konspiration. Alltså, allt är planerat. Alltså, det är ingenting som bara blir som det blir. Va? Utan det är planerat alltså. Man har haft makten väldigt länge från den djupa statens sida i det här. Mm. Och ska man motverka det, då vill det nog fan till att man ansträngt sig när det gäller den opinionsbildningsmässiga strategiska planeringen. Därför att 80% av det moderna kriget bygger just på informationshantering. Ja, jag har sagt det en gång till. Ja, den ukrainska energijätten Naftogaz ställer in sina skulder, eller betalningarna på sina skulder ska man väl kanske säga. Skulderna finns ju kvar. Alltså, Naftogaz har misslyckats med att göra betalningar på sina euroobligationer. Och det här blir ju naturligtvis väldigt intressant då. Men det verkar ju precis som att förstår man inte då från västerländsk sida vad det kommer medföra för någonting? Är det... hur ska man lösa det här kortsiktigt överhuvudtaget? Finns det möjligheter att göra så, något sånt i den meningen alltså? Och ja, Naftogaz kunde inte göra betalningar på euroobligationer innan anståndsperioden löpte ut, sa företaget i ett uttalande på Telegram och tillade att de inte fått medgivande från Ukrainas ministerkabinett att göra de nödvändiga betalningarna. Oaktat om man har några pengar eller inte, säger man att det är så. Mm. Det verkar ju konstigt. Vem spelar det här i händerna? Det är ju precis som att man liksom på något vis medvetet skapar ett lidande för den europeiska befolkningen. Jag tvingar fram betalningar här då på något vis. Mm. Kanske det är dags. Kanske det är meningen till och med att europeiska befolkningar ska trött på det här lilla Ukraina-jigget i den meningen. Kan det vara så? Kan det vara planerat så kanske? Eller? Jag vet inte. Ja. Ja, Naftogaz hävdar alltså att man har tillräckliga medel för att uttala betalningarna på sina euroobligationer. Och att det varnade regeringen för riskerna och de negativa konsekvenserna för Naftogaz och landet av en möjlig hård nedgång eller konkurs, eller vad vi ska kalla det för. Mm. Men enligt företagets telegramuttalande betyder regeringens effektiva förbud mot betalningen att regeringen misslyckas med de här euroobligationerna då som gäller Naftogaz. Och det, man försökte ju alltså få en tvåårig frysning av skuldbetalningarna av internationella fordringsägare här. Med hänvisning till betydande ekonomiska affärsmässig nedgång i Ukraina orsakat av den pågående konflikten med Ryssland. Och det här avslogs då alltså. Mm, det är ju speciellt alltså. Och Naftogaz har en obligationsemission på $335 miljoner som förföljde 19 juli samt två räntebetalningar som skulle förfalla samma datum. Förslaget väckte farhågor om att företaget och regeringen var på väg att ställa in då sina betalningar. Mm. Ja, det är ju Naftogaz är Ukrainas största statligt ägda olje- och gasbolag och en stor inkomstkälla, stod för nästan 17% av landets budgetintäkter förra året. Och nu verkar det stå lite stilla här helt enkelt. Hur kan det här gå egentligen? Det blir inte roligt för Tyskland till exempel, som ändå får anses vara den industriella motorn för Europa. Det är inte bra. Men ändå så är det så otroligt uppenbart schabbligt gjort alltså. Kan de inte räkna i ett steg ens? Alla kan ju inte härstamma från Sverige. Det verkar ju jättekonstigt. Tycker jag i alla fall. Jag vet inte, jag är inte säker. Men... ja... mycket märkligt alltså. Jaha, och ja, det här med vikten av att befria Assange. Då har den här journalisten John Pilger, som har gjort faktiskt ett rätt förtjänstfullt arbete genom åren sådär. Men nu verkar han ha tappat det helt alltså. Nu verkar den djupa staten inte ens existera längre. Det handlar om USA och det handlar om olika saker, och det finns ingen sån här kraft i USA. Alltså den amerikanska inrikespolitiska situationen verkar helt ha, den rann liksom mellan fingrarna bara sådär. Mm. Ja, jag vet inte, det är ju märkligt att det kommer fram så på det viset nu. Mm. Kanske inte det kanske inte är journalister som är de
källor som uttrycker då en sanning som bättre beskriver verkligheten. Det kan verkar finnas något annat. Ett annat syfte, en annan tanke bakom vad de ger uttryck för. Det blir allt mer accentuerat också. Det är ju väldigt märkligt. Det får man ju säga alltså. Och ja, som sagt, oenig hovrätt friar ensam styrelseledamot från bokföringsbrott. Det var det med vilande bolag. Så här. Och det här ganjar lite om så där och har väl medverkat till att man ändrar den där lagstiftningen lite grann kan man säga. Men det är som sagt, det är mycket med det här. Jaha, I'll be back alltså. Boris Johnson, han vet hur man spelar för att vinna. Och det blir bara allt mer tydligt för allt fler människor. Hela tiden. Och det är ju naturligtvis fantastiskt när han pekas ut som en kandidat för att bli nästa NATO-chef. Det verkar ju precis som det här Tory-partiet alltså. Skulle alltså inte förvåna det minsta om det kommer fram nu att det har pågått en hel del oegentligheter i det här partiet. Och han är ju inte ledare för det här längre. Men han är ju dock fortfarande premiärminister fram till i september. Mm. Och nej, så ligger hela augusti månaden emellan här alltså. Mm. Det är ju märkligt. Det verkar speciellt rent ut sagt alltså. En het augusti månad. Det sa Donald Trump för länge, länge sedan alltså. Inte vilken augusti sa han ju aldrig, men det var ju det alltså, just konstigt alltså. Mm. Det är konstigt. Jaha, bankjätta på Wall Street rekryterar chef från Credit Suisse alltså. Det verkar ju märkligt. Bankjättar som Goldman Sachs och JP Morgan Chase och Morgan Stanley lockar till sig chefer från Credit Suisse då den problemtyngda schweiziska banken tappar intäkter och står för anklagelser om penningtvätt och ignorerande av ryska sanktioner. Det framgår av en rapport, rapporterar New York Post. Mm-hmm. Det verkar ju konstigt. Ja, vad händer då? Liksom, det där Schweiz verkar liksom hamna lite i märket också. Det är neutralt sedan 1815 där också. Tillsammans med till exempel San Marino och Sverige. Ja. De där två länderna senare, alltså San Marino och Sverige, låg i krig då enligt ett annat litet land som Lars Vilks startade någonstans i norra Skåne eller i Smålandstrakten eller var det ligger. Mm, det där är ju mycket speciellt alltså, det måste man säga faktiskt. Mm. Och ja, vad ska man säga, det verkar liksom speciellt det här med den här gasfrågan också. Gastillförseln genom Nord Stream 2-ledningen till Ryssland, från Ryssland till Tyskland, har minskat ytterligare till en femtedel av maximal kapacitet. Det är 20% alltså. Det är ju speciellt. Alltså man har problem med de här turbinerna. Alltså, man kan ju inte serva dem. Nej, för det säger ju gör de här sanktionerna gällande. Man skulle nästan kunna säga att det borde faktiskt strategerna ha kunnat räknat ut. Känns det inte lite så? Mm. Och verkar som att det är planerat det här från båda sidor. Och det är koordinerat. På så vis alltså. Det handlar om att skapa en bild. För människor i allmänhet. Som väcker en tanke. Som ställs i relation till den upplevda verkligheten. Mm. Och skapar ett konstaterande av att ja, det där var väl kanske någonting som gjorde det. Då får man frågasätta lite vad jag, ja, hur jag sett på saker helt enkelt. Jag måste nog förändra mina ställningstaganden. Mina grunder alltså. Det är såklart. Finns Siemens i Finspång? Har de sålt turbiner någonstans till de här i de här sammanhangen? Ja. Var familjen Wallenberg eller representation? Om det var Marx eller Jakob. Kommer jag inte ihåg. Var de på Hitachi där? Var det Ludvika? Ja, stod det på intranet till och med? Mm-hmm. Det är deras internet alltså.
Ja, ja, det var som fan, det var som fan, ja. Ja, ja. Och på tal om investerfolket, då fortsätter de att tanka aktier och köpa aktier då i Atlas Copco i det här läget. Verkar konstigt där alltså. Hur går det som sagt med det här om man befinns vara inblandad i det här med valet? Ja. Att förgripa sig på den amerikanska konstitutionen, vad skulle militären säga då? Den där militären, är den homogen? Eller finns det såna här tv-generaler? Mm. Såna där som han, Colin Powell, som satt där med antraxburken inne i kongress och senat. Jag vet inte riktigt hur det är. Hur kan det vara alltså? Ja, det är fantastiskt alltihopa. Det måste man säga. Och i september nästa år lämnar alltså NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg sin post. Spekulationerna om vem ska ta över rollen är alltså i full gång. Och nu bollas alltså Boris Johnson upp som en av kandidaterna. Och den brittiska premiärministern väntas avgå i september efter en stormig tid vid makten, och en högt uppsatta Tory-medlemmar anser att han vore en utmärkt efterträdare. Ja. Mm. Det där är ju speciellt alltså. Mm. Det gäller ju att använda dem till något. Några vill ha ut dem från landet. Ja. Jag vet inte. Det är fantastiskt det är det i alla fall. Det tycker jag. Det måste jag säga. Otroligt bra. Så, ja. Men, ja. Man kan väl säga så här. Ja. Betyder det att han kan anse Brexit avklarat och övergå till NATOs varanden? Mm. Och göranden och låtande. Det är säkert jättebra. Alla är inte superentusiastiska inför den uppgiften, kan man ju konstatera. Det kom ganska snabbt alltså. Jaha, och Turkiet är missnöjda då på tal om NATO. Och naturligtvis företrädesvis då missnöjet riktat mot, tada, Sverige. Ja, och under förmiddagen här idag så har, ja, under 2 timmar så har 4 stycken turkiska baser blivit attackerade av PKK och YPG i Tel Rifat i Syrien. Ja, det är Kelsebrin, Inab, Meriamin och Kefrianna. Och som sagt, tänk att det kommer så samtidigt. Det är lite grann som det här med gasen nästan. Alltså det är svårt att värja sig helt från intrycket av att det här faktiskt är koordinerat på så vis alltså. Ja, det måste man ju säga. Mm. Och en sak är säker, det är ju faktiskt att Boris Johnsons farfar, han kände till Gustav Oskar som var där nere med freden i Lausanne och som sen blev turkisk medborgare. Det är helt säkert att han slutade vara svensk, så upp till svenska medborgarskap. Det gör han alltså. Samma som var den första västerländska diplomaten i bortre Asien där. Mm. Ja, det är ju speciellt alltså. Men inte har han sett några åtgärder från Sverige i alla fall. Mevlut Cavusoglu. Soglu. Ja, det är ju som det är alltså. Det är som det är. Och Sverige då har inte lämnat ut dem vi vill ha. Sverige har inte lämnat ut de här personerna alltså. Och trots NATO-avtalet så säger den turkiska utrikesministern Mevlut Cavusoglu på onsdag till Reuters alltså idag. I en intervju med turkisk tv säger han att Sverige och Finland inte vidtagit tillräckligt åtgärder för att Turkiet ska släppa in dem i NATO. De här två länderna måste uppfylla sina löften och punkterna i överenskommelsen. Ja, uttalandet har inte kommenterats från svensk håll då, och som svar på Turkiets utspel där svenska ministrar tidigare upprättat och undersökt att svensk lag gäller och att svenska medborgare inte utlämnas. Turkiets president Erdogan har hävdat att Sverige lovat att lämna ut 73 terrorister då. Men Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, har alltså sagt att hon inte känner till någon sån gravlista. Och det här är ju svårt alltså, när uppgift står mot uppgift på det viset så här. Det tenderar ju bli så att någon kommer ju plocka fram en handling som säger så.
hur det är alltså. Mm. Och vi får väl se vad det blir av det där. Ja, som sagt, och en del är ju lite pigga då på att snacka utlänningar och sådana här grejer. Och precis som det hade någonting med saken att göra. Det här är ett folkbildningsprojekt, och har man inte ens fattat det, då kanske man ska, ja, vad ska man säga, dra igen kakhålet lite grann. Alltså, inte låta det löpa riktigt så långt framför tanken. Det kan nog vara bra nu. Klädsamt faktiskt. Jaha. Och ja, det är ju en trist historia naturligtvis det här för många. Det får man ju förstå, att de tycker ju att, ja, alla deras teorier och de här, det hamnar lite tokigt helt enkelt. Jaha, och vad ska vi säga, det här med färdiggasat då för det här naftogas alltså. Och nu kommer metallkärringen, alltså Julia Tymoshenko, in i bilden här, och hon påstår att man har försökt förskingra 8 miljarder dollar, alltså ungefär 80 miljarder spänn. Det är en hel del faktiskt. Och ja, det är ju lite anmärkning, verkar på något vis som hela Ukraina prylen bara håller på att trilla ihop. Hela liksom kulissen verkar rasa, erodera bort liksom. Mm. Det verkar ju konstigt att det blir så bara. Ja, på måndag hävdar Tymoshenko att naftogas fortfarande planerar århundradets bluff genom att förskingra upp till 264 miljarder ryvnier, eller ryvnias 7,18 miljarder US dollar, och skickar dem till offshores, eller skickar dem offshore då. Hon uppmanar också president Zelenskys administration att organisera ett möte mellan hans administrationstjänstemän, parlamentsledamöter och oberoende experter, såväl som diplomater från G7-länderna, för att diskutera situationen. Kunde presidenten inte vara medveten om det här? Är inte du medveten om århundradets bluff som naftogas för närvarande genomför, undrar hon i sitt inlägg. I ett inlägg på nätet då. Mm. Ja, hon har nog en del att stå för den där alltså, det tror jag faktiskt. Ja. Så det är ju liksom som det är. Det är som det är nu. På hela taget. Och det är ett väldigt väsen kring det här alltså. Och det kryper ju fram vad som har hänt i USA. Vi vet att den här kuppen orkestrerades, regisserades, instigerades av underrättelsetjänstkollektivet. Mm. Och snabbt fick de tre stycken särskilda hedersombud för demokrati och ekonomiutvecklingsfrågor i Ukraina. Tre svenskar. Så oväntat, så fantastiskt. Charmerande, kort sagt. Ja, så kan man ju säga, kanske. Ja, och i USA har då Joe Bidens justitiedepartement öppnat en utredning då angående president Trumps då försök till att göra statskupp mer eller mindre då. Och ja, att vända på valet 2020. Mm. Ja, om det här är iscensatt alltihop alltså. Det är en stingoperation. Vad kan man möjligtvis komma fram till i så fall i det här? När det har kommit så här långt nu som vi ser. Mm. Vad kan det vara? Mm. Man ska vara försiktig med vad man önskar sig, brukar vi säga. Mm. Så är det ju naturligtvis. Så är det ju. Jaha, och en bank som är berörd av det här med Ukraina och det här med svarta pengar och såna här grejer, naturligtvis SEB då, startad av en A.O. Wallenberg då. Mm. Och det där var ju väldigt trevligt av den här A.O. då. Ja. Mm. Eller hur? Ja. Ja, SEB är en av mycket få aktörer som fortfarande rekommenderar köp av Fortum. Fortums aktier nu i de här tiderna, och vi tycker ju det är så trevligt att se Fortum blöda sig torra nu alltså. Och på Vasakronan då, alltså gamla fjärde AP-fondens fastighetsbolag där. Mm.
Ja, ja, det börjar gå tungt med andningen hos de här bolagsjuristerna jag brukar tjata om. De sitter nu på nya jobb i och för sig, men det är som sagt, det glöms inte så lätt. Eller? Det gör ju inte det. Internet minns ju. Ja, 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 ja. Ja, jag stackars. Ja, Gunilla och Anna och allt vad de heter. Ja, tänk jag sig. Hon där Tord på Fortum, alltså. Va? Vilka rackare. Hade de satt i system att ha betalt på det viset, alltså. Det kan man säga, det är som att lyfta dubbla gager kanske. Ja, redan då höll man på med vissa prismanipulationer skulle man kunna säga. Vad kan man kalla det för om man vill? Annars kan man kalla det för energibedrägerier. Men det har man ju å andra sidan hållit på med rätt länge så. Jaja, vad finns det att klaga på helt enkelt? Ja, jo då, de här kopplingsbedrägerierna, de kommer att komma upp i dagen och det behöver ingen tvivla på. Det här har varit en lekstuga som, jag ska inte säga saknar motstycke i hela världen, men i vart fall så är det rätt långt ifrån den allmänna föreställningsvärlden hos den svenska befolkningen. Så mycket kan jag i alla fall säga ut och veta att jag inte överdriver allra minsta. Slakten på Fortums och Unipers aktier på Helsingfors respektive Frankfurtbörsen har varit brutalt sen det stod klart att Uniper, där Fortum är storägare, tvingas köpa dyr fossilgas på spotmarknaden för att kunna fullfölja sina avtal mot kunder i skuggan av Rysslands krig mot Ukraina. Fredagens besked om att tyska staten köper 30% av Uniper i en räddningsaktion lugnar faktiskt inte marknaden. Häpnadsväckande nog alltså. Istället dök Fortums och Unipers kurser ytterligare. Situationen förvärrades ytterligare på måndagen när ryska Gazprom meddelade att man halverar gasleveranserna i Nord Stream 1 alltså. Mm. Ja, det var ju lite tråkig historia där. Fortums aktie föll också på fredagens besked. Först med 8% på fredagen för att sedan falla ytterligare 9% på måndagen. Och på tisdagen stabiliserades kursen något och handlades upp nära 1% sådär. Och ja, det blir ju vad det blir liksom. Stefan Cederberg, aktiestrateg på just SEB, häpnadsväckande nog, säger att det visserligen är positivt att Tyskland visar att man inte tänker låta Uniper gå i konkurs, men att allt i slutändan avgörs av hur mycket gas som Ryssland kommer att leverera via Nord Stream 1 under de kommande veckorna. Uniper är helt i händerna på Putin och Ryssland begränsa gasen och håller gastillförseln så ytterligare så skjuter kostnaderna i höjden och detta påverkar också Fortums intjäningsförmåga. Ja, jag vet inte vad som är värst för dem, är det att behöva tvingas sluta med alla de här bedrägerierna de håller på med, tror jag. Alltså det var inte så när man beslog dem med de här bedrägerierna så var det inte så att de inte tänkte betala, för det tänkte de göra, men de inte tänkte sig då att man skulle ta retroaktivt för de hade förvärvat massa bolag som i sin tur hade förvärvat, och det borde ligga liksom en tillgång i den här kedjan av plundringar som de har medverkat till här. Alltså det var de inte så pigga, då blev de jättearga helt enkelt. Ja, ja, ja. Ja. Ja, analytiker som DI talar med säger att marknadens negativa reaktion på det tyska räddningspaketet är helt logiskt. Unipers problem beskrivs som enorma och förlusterna som overkligt stora, samtidigt som mycket i paketets innehåll fortfarande anses som oklart alltså. Det är en lagändring som den tyska regeringen har aviserat som kommer att göra det möjligt för Uniper att föra över 90% av sina ökade gaskostnader på kunderna, ses som positivt. Alltså kunderna, vad de tycker, det är ju naturligtvis en sak som har med opinionen att göra. Ja, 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 ja. Men det verkar faktiskt igen nu alltså, som att det är vad fan alltså. Det verkar ha varit det säkert innan det kommer på sig. Ja, det är klart alla kommer tycka det är skitbra med privata intressen som håller på med den typen av hantering. Det är ju självklart ska tjäna en hacka, alltså den fria marknaden. Mm. Ja, men fortfarande finns ju folk som tror att de är på den vinnande sidan i det här, och det här systemet faktiskt inte är så. Jag ska inte säga intrikat eller, för det är det verkligen inte, så banalt ska jag säga snarare. Och dumt. Att det är faktiskt så rent mekaniskt att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Mm. Det är ju lite sådär kanske. Jaha.
Och man får väl säga så här alltså, under ja, måndag och tisdag sänkte många analyshus riktkursen och rekommendationerna för Uniper och Fortums aktier då. Och ett av Finlands största finansbolag, OP, då, sänkte till exempel Fortums riktkurs från 24 till 10 euro då. SEB är en av mycket få aktörer som fortfarande rekommenderar köp på Fortums aktier. Och det kanske inte är så jävla märkligt ändå varför det är så. Det verkar på något vis som att det går segt i några avseenden. Och det är ännu mer märkligt att människor inom alternativrörelsen inte kan läsa igenom det här snart. Vi sitter här 3 gånger i veckan minst. Ja, och förklarar det här. Gång efter gång efter gång. Det här bryts ner i mindre delar. I underpoddar och så vidare. Mm. Men en del av dem är ståndaktiga alltså. De håller i sina vanföreställningar om verkligheten. Jävlar i min lilla låda alltså. Ja, det får man nog säga alltså. Mm. Som sagt, speciellt, speciella tider. Och när Donald Trump då återvänder till Washington och vi tänker väl då på Sagan om ringen lite grann i den meningen. Och samtidigt som det här händer då så kollapsar ju demokratiska partiet närmast alltså. Och det här med Assange, finns inte han John Durham för han Pilger på något vis? Man kanske inte håller på med någon utredning. Sa förresten inte Donald Trump det att Durham gör ett bra jobb? Det kunde ju gått fortare tycker han, men kanske kunde det inte det ändå. Alltså, det är klart att det var önskvärt att människor och befolkningarna i stort hade förstått saker och ting mycket snabbare, så är det ju. Men nu är det en gång så att det är vad det är. Och man har bara att rätta sig och gilla läget alltså. Det måste ta den väg det tar. Det måste skapa det lidande som krävs för att en tillräcklig visdom ska kunna uppstå ur den myllan alltså. Tillräckligt med känslor och grundande värderingar måste lämnas bakom. Så är det bara. Ja, och som sagt, människor flyr undan Kalifornien. Och det måste alltså spelas ut på det här viset för att skapa en bild, en optik. Gör det uppenbara självklart. Klart för individen själv att se och uppleva alltså, i form av verkligheten. Jaha, och vad är det då som Adam Schiff pysslar med nu i de här tider som det här? Mm. Schiff. Ja, han försöker gömma undan. Ja. Är det möjligen en illegal militär intervention för att påverka utvecklingen den 6 januari? Finns det alltså militärer i USA som har sålt sig? Ja. Man skulle nästan kunna säga att det vore någon form av brott mot tjänstekoden att som militär uttrycka sig politiskt. Militären bör nog vara opolitisk, tror jag. Det borde vara som med poliser också. Det här rågången mellan de här olika enheterna, det här med maktdelningsprincipen som man har i nästan alla andra länder på hela jorden, utom just i de här skandinaviska länderna där investorsfären har haft en, om man kan kalla för, inte ringa påverkan på samhällsbyggnaden. Mm. Det är ju för jävla konstigt alltså. Här maktdelningsprincipen med rågångarna mellan de dömande, verkställande och lagstiftande grenarna. Mm. De håller koll på varandra så inte det uppstår korruption. Här har vi folksuveränitetsprinciper. Hur är det där egentligen med abolition och sådana här grejer som ligger på regeringen nu? Mm. Ja, den är ju folkvald. För det står ju det. All offentlig makt utgår ifrån folket. Som ingen vet var det börjar eller slutar. Folket, ja. Det svenska folket. När blir det ett folk då? Ja, ni förstår ju själva att det här är dumt så det liknar ingenting numera. Jaha, och det här situationen där med de här militärerna finns då. De är inte, vill inte liksom kännas vi riktigt där, att har de medverkat i det här då? Utvecklingen den 6 januari.
Kanske det, kanske. Mm. Jag vet inte. Konstigt alltså. Vad är det som han försöker gömma undan alltså? Ja, det är ju det. Mm. Försökte man få Donald Trump på riksrätt där alltså? Det gick ju inte så bra alltså. Ja. Gjorde han några, som sagt, jag sa ju det innan här också. Han gjorde ju vissa prediktioner angående det här utvecklingsförloppet den augusti månad alltså. Mm. Kan det vara den här augusti månaden? Ja? Kan det nog vara det? Ja? Det kan nog vara det alltså. Mm. Och Wisconsin kliver fram alltså med den här desertifieringsgrejerna som tog ett steg till här alltså. Mm. Och går en delstat, då är det ju så att säga en militär angelägenhet helt plötsligt. Mm. Det är ju det. Den blir ju inte delstatlig då längre, utan det blir en federal alltså. Mm. Det är ju speciellt, ja. Ja, vi får väl se vad det blir av det där. Det vet vi redan, men vi kan låtsas som att vi får se i alla fall. Sådär. Ja. Posse comitatus, från latinets makten i länet, ofta förkortat till posse då, är i sedvanlig lag en grupp människor som mobiliseras av fredsbevararen, alltså vanligtvis en sheriff, för att undertrycka laglöshet eller försvara länet. Posse comitatus har sitt ursprung i 800-talets England, samtidigt med skapandet av sheriffämbetet. Även om det i allmänhet är föråldrat över hela världen, förblir det teoretiskt och ibland praktiskt en del av USAs rättssystem. Så vad händer då om man genomför en revision av Fed då, till exempel nu? Som aldrig är reviderat. Man ser vad betalningen har gått och såna här grejer. Och hur var det då när, ja, det fanns en republikan som förhörde Bernanke som hade slarvat bort $500 miljarder där, som inte visste var de hade tagit vägen. Mm. Ja, jag vet inte. Kanske det dyker upp något där alltså. Och det här med ja, SEC alltså. Mm. Som är på och hacka på Ericsson hela tiden. Vad konstigt. Mm. Det är någon som har tänkt här, tror jag. Det är det, va? Och vad händer med NATO då om man, Boris Johnson eller inte då, som generaldirektör, men alltså, om man är ett land som i princip godkänt har angripit den amerikanska konstitutionen som den amerikanska militären har som uppgift att försvara, vad händer då? Ja, USA kommer ju inte tycka det är någon höjdare alltså. Men det kommer de inte tro. Så. Och det här CrowdStrike, det är ju ett problem alltså. Och Hillary Clintons datorer. Och jag vet inte om Pilger har missat hela den delen i så mått. Alltså. Det verkar konstigt. Ja, ja, men vi får väl se alltså. Och hur är det där? Nu verkar det se ut som att FBI dessutom har mörkat information gällande Hunter Biden och hans förehavanden för att skydda Joe Biden före valet 2020. Alltså. Ja. Och hur fan blir det då om allting är dokumenterat redan? Om man redan haft allting alltså. Och man har bara låtit det här spela ut sig för att få det ännu mer fast på plats alltså. Ja, det är ju det ena eller det andra här snart alltså. Måste man ju bestämma sig alltså. Men man kan ju inte säga så här. Man har ju sagt att det är nog, de kan liksom vara andra sidan och Putin kan vara djupa staten-gubbe. Och sen så visar det sig att han var inte då. Och sen, men ja, det hade jag hoppats på hela tiden. Det hade du jävlar inte. Vad trodde du inte på? Nej. Det är nästan värsta sorten, va? Stå upp för ingenting så faller man för allt. Är det inte så? Jag tror det. Jag tror att det är så. I alla fall. Det är en gameplan, tycker jag. Jaha, och som sagt, det finns en massa olika byggnader och grejer. Och det sätter ju naturligtvis en viss prägel på. Varför gjorde man så där då? Visste man inte om att det kalla kriget var en bluff? Nej, det kanske man inte gjorde. Det gick inte. Det måste finnas en mycket snäv församling i sådana fall. Den kännedomen och kunskapen. Mm. Massa hemliga prylar. Mm. Ja, det är ju lite sådär. En av de här hemliga prylarna är alltså Muskö-basen då, eller egentligen Muskö-örlogsbas då.
Och det är en militäranläggning som ingår i Haninge kommun, så det är Haninge garnison då. Anläggningen ligger på ön Muske i Haninge kommun och var klar 69 då, och den är enormt stor, och den är framförallt inte så stor som man beskriver. Det finns ju en hel del naturligtvis hemligheter som är hemligheter och har förblivit hemligheter, såklart. Det är det som är finessen med hemligheter. Sådär. Mm. Men det är alltså jättestort, det är sådana dockor då, som man kan ta in fartyg i, alltså en 110 meter lång jagare. Det är liksom ett rejält vattengarage, som vi säger, som så kan man tömma den där på vatten då, lägga jagaren torrt då till exempel, och sådär. Så det är fantastiska grejer helt enkelt. Vilka anläggningar, och pumparna till de här dockorna, de är rejäla. Mm. Kraftigt rejäla helt enkelt. Mm. Det är mycket med den där alltså. Mm. Det är allt, får man säga. Mm. Och ja, det är som det är. Och det kommer en massa saker i de här delarna också. Och ja, vad ska man säga? Det går att berätta hur mycket som helst sådär, men vi kan väl vänta med det till det blir lite mera, vad ska jag säga, läge. Sådär. Det finns många, många, många historier om det här. Jaha, och Tetra Pak vill undgå sanktioner och tycker då att vinsten i Ryssland då, som säga, ska gå till Ukraina. Och då, ja, rubriken i Dagens Nyheter för några veckor sedan var alltså: svenska staten stoppar Tetra Paks export till Ryssland. Och ja, vad ska vi säga här? Det börjar krackelera big time, inte bara jallarhornet eller tjallarhornet, nej. Det mesta krackelerar nu faktiskt. Och jag tycker det är charmigt ändå alltså. Ja, men det är roligt. Det är faktiskt kul. Det är helt otroligt alltså. Alla sakerna som händer överhuvudtaget har ju liksom bäring på varann här nu. Det är som ett litet, litet, litet nätverk bara. Fast då har vi gått liksom runt hela klotet så här. Så nu står vi här och kladdar liksom. Och nej, ni har inte, de har inte gjort det här. Turkarna säger då liksom att nej, de har inte lämnat ut en enda. Och vi blir anfallna av de där som de inte vill lämna ut nu alltså. Ja, beware liksom, antichrist. Ja. Sådär. Ja, sådana här frimurarkors. Jaha, höbalar brinner och traktorer blockerar motorvägar, och polisen har öppnat eld mot en lantbrukarson, och nederländska bönderna har tröttnat totalt nu. Alltså, vilka, har de inget tålamod? Jag vet inte. Det verkar ju jättedumt alltså. Speciellt helt enkelt. Man ska inte vara sån där, tycker Conny då, som är en stor humanist i vissa fall i alla fall. Och så. Men det kan bli lite trist när insikten om att det aldrig varit annat än en finansiell diktatur förklädd till en demokrati träffar i en större omfattning. Alltså, det här är inte en demokrati längre, säger lantbrukaren Jeroen van Manen. Och jag vet inte, det kan man ju säga så här, då kan ju uppstå vissa besvikelser eller... Ja, känslor av besvikelse alltså. Man hade en förväntning, alltså en förväntan i någon mån eller omfattning som kanske gjorde gällande att det här är någonting sådär. Mm. Jag vet inte, det verkar ändå ligga i farans riktning för den svenska befolkningen också. Alltså inte för det svenska folket alltså, för det är något oklart vad det är. Vi måste definiera det först innan vi tar det, så att säga, som begrepp i vår mun alltså, utan vi får hålla oss till befolkning som, alltså människorna som befolkar en yta alltså. Och sen kan man ju då säga då att för att upprätthålla vissa rättigheter eller få vissa rättigheter, och sen så bör man ju kanske uppfylla vissa kriterier och sådär. Mm. Med det sagt då, inte att det här ska användas som ett verktyg för att gynna de intressen som verkar i det dolda för sin enskilda nyttomaximerings skull på bekostnad av allt fler människor. Så menar vi inte. Utan vi får nog gå på rätt väg här vad det lider, annars så blir det dåligt. Jaha, och frågan om lag och ordning bäddar för en unik svensk typ av valrörelse. Det får man nog tillstå faktiskt att
Så är det nog, ja. Och brottslighet står högst på dagordningen för väljarna inför höstens val. Enligt en ny rapport från SOM-institutet vid Göteborgs universitet. Det hade inte hänt under ett valår sedan regelbundna mätningar inleddes här alltså. 41% av de tillfrågade i den nationella SOM-undersökningen från 21 nämner brottsligheten som ett av de viktigaste samhällsproblemen och politiska frågorna idag, följt av sjukvård och integration. Statsvetaren och rapportförfattaren Henrik Ekengren Oskarsson säger till DN att utvecklingen bäddar för en unik typ av svensk valrörelse. Och poängterar så att det ofta brukar vara gynnsamt för högerpartierna när frågor om lag och ordning står högt på agendan. Ja, men det kan ju möjligen vara så. Det kan det ju vara. Men frågan är om den här septembermånaden faktiskt ja, kan vara nu. Kan det bli en het september innan? Kan det komma fram att det finns globalistföretag som har varit med och med politikernas goda minne lagt sig i olika utrikespolitiska händelseutvecklingsförlopp? Till exempel i Kina. Några få. Ja. Svenskar alltså. Ja. På ett brutalt vis. Inre angelägenheter i andra länder kanske. Mm. Det amerikanska presidentvalet. Nu måste väl, sa inte Donald Trump att han kommer rätt bra överens med Xi Jinping ändå? Det sa han ju så sent som alldeles nyss, typ igår eller så. Mm. Ja, vad konstigt det där. Kanske de snackar ihop så kanske de upplevde att de har ett gemensamt problem på något vis eller? Det gjorde de inte, nej. Nej, jag vet inte vad han alltså. Ja. Ja, och så, vad ska man säga, naiviteten är ju vad den är va, i kommentatorfälten på sina håll, det får man ju säga. Och att allt ändå är riggat och släpper ut så mycket de måste för att dölja att ännu värre information ska läcka ut. Det är ju att ge uttryck för att man faktiskt inte förstår att det här är ett folkbildningsprojekt. Man tror det här är något helt annat alltså. Man har liksom inte greppat det här riktigt än. Och det är som sagt, det är förståeligt att så kan det ju vara och alla börjar någonstans. Men nu måste man nog faktiskt ta och släppa hörnflaggan lite och inte bara stå och snurra runt den. Man måste åtminstone komma in på plan, alltså där spelet pågår. Och diskutera i termer av att det faktiskt är ett spel. Man inte stå och snurra runt hörnflaggan hela tiden alltså. Det duger inte. Bättre upp alltså. Ja, skärpning. Jaha. Och ja, Erdogan åker till Ryssland och ska träffa Putin då. Och det tycker man ju är speciellt. Alltså, men igen alltså helt enkelt. De träffades alldeles nyss i Iran alltså, och de hann alltså inte tala klart då. Och dessutom så rapporterade ju oberoende svenska medier om särskilt oberoende tror jag de åt med faktiskt. Conny Örn och skriver fel här alltså. Att stämningen dem emellan då personerna här, alltså Recep Tayyip Erdogan och Vladimir Putin alltså pratar vi om. Den var väldigt stel alltså. Och det kanske är det alltså att de träffas igen för att reda ut sina interna relationsproblem. Och det är i den meningen kan man säga så är det nog faktiskt. Det är nog faktiskt så. Mm. Faktiskt är det så. Sen får man liksom tänka efter vilka värderingar man lägger i det här alltså. Och vad är till exempel ett problem och vad är bra och vad är ännu bättre och vad är möjligen lite sämre kanske eller sådär. Så man kan ju säga faktiskt så, man kan säga det alltså. Det är en relationsproblemfråga alltså. Och Turkiets president Erdogan reser alltså till Sochi i Ryssland den 5 augusti för att träffa Vladimir Putin, uppger hans stab enligt AFP i alla fall då. Besöket bekräftas av Kremls talesperson Dmitrij Peskov enligt den ryska nyhetsbyrån Interfax. Det går inte att säga eller framgå och bedöma vad mötet exakt ska handla om. Alltså det blir ledarnas andra möte sen invasionen efter toppmötet om Syrien i Irans huvudstad Teheran den 19 juli. Mm. Det är ju konstigt. Alltså det verkar på något vis gå ihop det här alltså. Något, ja, dramatiskt alltså. Och vi får väl nästan hålla oss för skratt här alltså och låta bli att flina, men Ukraina vill att storbanker ska åtalas för krigsbrott alltså. Och det här gäller ju då alltså JP Morgan, HSBC och Citi. Ja. Och det är fina instanser alltså det här. Mm. Citibank, var den där Mitchell va? Var det inte det? Han från Sanate i krigekrediterna va?
på uppdrag av Wallenberg. Mm, det var han, var det den liksom. Han stod med på den här mordeslistan över amerikanska IG Farben. Företrädare alltså. Oh. Oh. Mitchell, ja. Ja, mm. Oh, just det. JP Morgan, va? Det är John Pierpoint Morgan, ja. Mm. Det var han med Titanic där, va? Han som letade på inredning innan båten gick där. Ja, ja, ja. Konstföremålen fick stanna hemma helt enkelt. Mm. Hur var det där med Andrea Doria förresten? Fick ju någon rädsida på det där. Mm. Det var ju roligt det där, Mattias Kjellbacks farbror hade varit förste styrman. Han pratade aldrig om den händelsen. Det var ju konstigt. Alltså. Italienarna hade vissa idéer om att de skulle så att säga göra någon form av renaissance med så att säga ja, det befolkningsmässiga samhörighetstillståndet. Alltså det var en symbol för det nya. Mm. Hon hade en jävla kapacitet båten hon krockade med när det gällde att köra in i is alltså. Jävla otur helt enkelt alltså. Jävla otur alltså. Den där listan över dem som... Är det någonting? Är det någon som har kollat? Mm. Kan det vara värt att kolla de här prylarna? Ja, det där är mumma skulle man kunna säga. Så, men förresten också de här bankerna då och krigsbrotten, det innebär ju då att de, kan man säga, de banker som har funnits i Ukraina och i Baltikum då till exempel. Man kan säga att det ligger i farans riktning att de faktiskt är insyltade i det här med krigsbrotten och alltså själva finansieringsdelen och penningtvättdelen som krävs för att kunna hålla på. Men när det gäller HSBC så är det Hong Kong Shanghai Banking Corporation, alltså det är knarkbankernas knarkbank alltså. JP Morgan är ju JP Morgan och City är City, vilken jävla trio. Mm. Bara där liksom så känns det som att nej men oj då. Men så fanns det ju då andra banker också. De där som aldrig hamnade i rampljuset på samma sätt. Alltså. Finns ju de där också. Ja, det var ju den här med... Ja, oh, ja. Ja, ja. André Oscar. Ja, ja. Han var ju faktiskt militär också i grund och botten. Så där. Mm. Men han slog rot då från början i det här. I Calcutta. Mm. Sundsvall alltså. Mm. Där är Titanic-utställningen nu finns. Jag ser man på, ja. Jaha, ja. Mm. Och hur var det där nu då med Hambro-familjen och den här konstiga figuren i norska motståndsrörelsen som sedermera såg till att Israel fick reaktorförmåga, eller ska vi säga reaktiv förmåga? Nej, men kärnkraft alltså. Jaha. Mm. Hur var det där egentligen med den där figuren? Hur var det med Hambro och det här med styra norska motståndsrörelsen? För han var ju då den här andra då. Han, ja, Hauge heter han. Hette han. Mm. Det är ju rena jävla, eller rena rama jävla... Ja, vad ska vi säga? Mr. Finland-varningen på den, va? Mm. Det är Gustavstypen helt enkelt. Mannerheimskt. Sådär alltså. Mm. Det var ju några saker gemensamt, det är alldeles säkert. När Hambro styrde den norska motståndsrörelsen då, utan att känna då, den som var chef för motståndsrörelsen. Men man har inte talat om det så högt, om det är så högt i alla fall. Men ja, jag vet inte. Men Hambro och Morgan, de kände ju varandra och umgicks ifrån barnakläderna upp liksom. Sådär, ungefär som Hambro och Wallenberg. Mm. Mm. Och så kärnkraft i Norge. Fanns det någon jävla norsk dyder i de här sammanhangen? Eller? Nej. Nej, jag vet inte. Mm. Och så var det ju den där liran också. Hette han Birkeland? Christian Birkeland, ja. Ja, det där verkar, det verkar, det är inte så många heller alltså, måste jag säga alltså. Ja,
Svensken vill ju ha sina banker alltså. Ja, det kan man ju faktiskt hålla med Sofia om. Så är det ju naturligtvis. Och Erdogan, han verkar ha stökig NATO-medlem, dristar sig Conny till att påstå här. Jag vet inte vad han menar med det där riktigt. Och han, Erdogan, ja, begär då att amerikanska trupper ska lämna Syrien alltså. Och han kommer inte att backa undan för att genomföra de operationer han anses nödvändiga för att tillgodose Turkiets intressen i saken. Mm. Och det verkar ju på något vis vara så att det här med bidragen från Amerika till, eller USA då, till Ukraina, det tycks ju i alla fall inte till en obetydlig del ha handlat om att berika de, så att säga, politiker som har godkänt det här helt enkelt. Nancy Pansy, hon har väl en bror, eller gubbe som heter Paul, han har väl fingrarna i så det räcker, va? Det här är ju allt från Uranium One-affären till Gud vet vad alltså. Mm. Och Zelensky där och Kolomojski som TV-stationen där som Zelensky var på. Hur fan blev det så här liksom? Ja, för de som inte vet det så kan ni ju faktiskt använda sökfunktionen på bloggen, så står ju det. Helt säkert. Det här kokar bara ihop. Det kunde aldrig någonsin i hela jävla helvetet ha blivit en annan utveckling. Och då blir det alla de här larviga defaitisterna bara ännu värre. Det spelar ingen roll om vi nu så står framför, ja, målsnöret alltså. Det finns ingen annanstans att gå alltså. Så kommer det finnas folk. Nej, det är nog så. Ja, det är nog så. Mm. Det behöver inte vara. Nej, men alltså, kom igen nu alltså. Efteråt kommer en tid alltså. Då kommer den här defaitismen. Det kommer inte hållas som någonting hedervärt. Det finns inte på en karta. Bara för man inte uppenbarligen har varit ett korkat svin alltså. Det är som sagt vad det är. Det blir ju bara att man lägger energi på att förklara sådana här, så är det nog inte. Alltså, absolut, så ska man göra. Man ska diskutera, det är inte det jag säger. Men då får man ju komma med argument. De hittar på något, jag vet inte vad, men de hittar på något. Det är inget argument, det är någonting man möjligtvis tror. Och som man i alla fall inte har särskilt klara grunder till varför man tror. Det vill man i alla fall inte ge uttryck för. Om uttrycket som så istället. Det kan man ju tänka på i det här. Och jag är, det ska jag lägga till också. Jag har fått otroligt mycket tack för det här med att dela den här artikeln om Siddhartha. Och nej alltså. Men naturligtvis, det är ju inte riktigt likadant som monetär mekanik. Men vi har ju ändå kört de här grunderna i över jättelänge alltså. Typ 15 år sådär och sådana här prylar. Så det är ju liksom, det finns hur många artiklar som helst. Det är bara att titta och läsa. Och vi försökte då liksom hålla oss lite grann som när man förklarar skuldmättnad i den meningen. Alltså att det här är de givna förutsättningar utifrån vilka människan har att förhålla sig alltså. Mm. Det är nog bra alltså. Och sen får man ju lägga lite geopolitisk analys till det här då. För att få ihop det då. Så att säga, till en helhetsbild värd tre dimensioner alltså. Längd, bredd och djup alltså. Mm. Över tid. Mm. Som den fjärde möjliga dimensionen då. Ja. Och som sagt, utan att bli 5G-isk för att reta upp då exempelvis då Mr. Snakemore ifrån Peking som har landat då i, ja, vad ska vi kalla det för? Ja, högönsklig välmåga kan vi kalla det för, och det är skönt att höra. Jaha, och det är mycket vänligt av Ryssland faktiskt, men det har tvivlats på att den här uppfattningen delas av de sedvanliga gamla gnälliga intressenterna, men ingen borde faktiskt vara överraskad eftersom det klart deklarerats från Ryssland att de tänker avnazifiera Ukraina. Vi var inne på det här lite tidigare och
Ryssland kommer nu att hjälpa Ukraina att bli av med den här regimen, säger Lavrov. Mm. Ja, och då kommer ju frågan, men vilken roll i det här spelar då Vladimir Zelensky, alltså, i det här? Och om det här är en stingoperation som har riggats sedan mycket länge. Och vi vet ju alla händelser att Barack Obamas presidentperioden får nog anses ha gått som den skulle, helt enkelt. Alltså, det var inte moget för mer då, men trots allt så utsåg han Michael Flynn 2 gånger. Det måste vara väldigt snett för den djupa staten. Konstigt alltså. Mm. Det tyder nästan på att det inte är så här makalöst skickligt där. Alltså, man har nog klarat sig under rätt lång tid alltså. Eller väldigt lång tid på att motståndet har varit så pass begränsat och har hela tiden haft ett allt för kortsiktigt planeringsperspektiv. Alltså man har inte tagit ut tillräcklig längd, alltså tidslängd, tidsaxlarna har varit för korta ur planeringsperspektivets. Ja, då. Det måste man nog faktiskt konstatera. Och ja, det är klart att man har ju sagt att man ska avnazifiera Ukraina. Var kom den här nazifieringen ifrån då? Var kom nazismen ifrån? Mm. Fanns det några sådana i Sverige? Man kan säga att jag har en massa böcker, kan man säga. Men jag har några böcker om till exempel med tidningsurklipp från... Ja, 30-50-talet ungefär, kan vi säga. Mm. Och det är nog jävligt svårt att säga liksom att historiebeskrivningen inte har förvrängts under resan framåt i tid alltså. Det är mycket svårt att påstå, vill jag nog säga alltså. Mm. Och där finns de här med, alltså Hambro och familjen och så vidare i det här. Mm. Det är jävligt märkligt. Hur det ändå liksom inte blev som det redan var. Utan den här utgångspunkten, den blev bara sämre och sämre. Hela tiden. Och som sagt, det är i alla fall jätteroligt att ni är så entusiastiska för det här med det själsliga. För det är ju så att säga själva den springande punkten i det här. För att vi ska nå framåt. Det är ju så. Och sen kan man ju tycka det är anmärkningsvärt att man från Svenska Dagbladets sida gör som man gör. Och jag noterar också att han, den här ja, vad nu heter skateboardåkaren i alla fall, som har nu stämt då ett antal spelbolag för han är speltorsk, då det har varit speltorsk. Och det här sker alltså samma dag som Lena Philipsson sjunger ut i Svenskan. Hållknäckt. Det här är ju konstigt. Mm. Ja. Fast hon sjunger mer ut om sin prestationsångest då, så att säga. Relativa självförakt under uppväxten då. Alltså rädd för att inte duga till då liksom. Och rädd för att göra fel och så vidare så här. Mm. Vill liksom bara klara sig undan och komma lätt så där. Mm. Ja. Det är liksom kanske ingen så där riktigt positiv drivkraft i tillvaron, så att säga. Vad är egentligen glädjefyllt? Vad är liksom glädjeskapande? Man kan säga att det berikande, det villkorslösa berikandet av medmänniskor, det är väl ungefär där vi hamnar i det här. Så jag kommer ihåg det nu alltså. Mm. Det är inte så dåligt som det kanske förlåter först. Tänk lite på vad jag säger nu så här. Mm. Och berikandet behöver alltså inte betyda i någon form av fysisk materiell mening eller nej. Det kan vara ett berikande samtal med en människa till exempel. Mm. Ledning till vidare upplysning och ledning ligger inom ramen för den grejen alltså. Mm. Det är ju liksom det där att ta till sig. Vill man det så vill man det, annars vill man inte. Det är högst frivilligt alltså. Det får man inte säga, även som defaitist får man fortsätta att traggla på sitt skit liksom. Det är helt tillåtet alltså. Jag bara tycker att det är lite, ja.
Det ger en lite fadd smak i munnen helt enkelt. Ja, och det är ju tider som vi aldrig har upplevt tidigare. Och det här sjunkande skeppet Svea då från New Sweden då, om vi uttrycker lite baklänges. Sådär, och ja, det här, inte ens demokraterna alltså, tycker att Joe Biden ska ställa upp för omval. Det, då är det ju lite speciellt alltså. Man kan inte hålla på han hur länge som helst heller, va? För då blir det, alltså, trovärdigheten för själva institutionen kommer lidande skadligt på sikt alltså. Så det finns ju ett gränssnitt någonstans där man ska säga, men det ska inte bygga liksom på ja, ett chefskap, det formella chefskapet, det ska bygga på ett ledarskap då. Men det finns ju också en gräns i det här alltså, när skiten blir ohanterlig. Det är ju det. Och vi kan inte vara så långt borta. Vi kan lugnt postulera att augusti kommer bli en mycket intressant månad. Precis som att den här veckan är mer händelseintensiv än den förra veckan. Och nästa vecka är det ju då augusti. Det vet ju vi alltså. Det kommer att bli någonting i hästväg. Och när det gäller hästvägar och hästhandlar och såna här grejer, så kliver en advokat av ett omfattande skifumål. Jag behöver inte längre förklara vad Sundsvalls kommuns fastighetsbolag heter. Det kommer, ja, de flesta kommer ihåg det nu. Och det där är ju liksom någonting som halvlöper i riks alltså, av någon anledning. De har varit fiffiga. Och det här måste rättas till. Det är ju själva principen då i den här delen. Ja, advokaterna kliver av alltså. Och plötsligt så händer det bara då, skriver en Göteborgs humorist då. Och IMFs nya skräckprognos, ett av de sämsta åren sedan 1970 alltså. Det är ju fantastiskt alltså. Och det internationella valutafonden som ser risk för ett av de sämsta åren sedan 1970. Ja, vad ska vi säga? Plötsligt händer det, alltså det som inte kunde förutseende räknas ut eller ens anas då. Det kan man ju säga. Och det lär ju i alla fall bli då Putins fel då, och Xi Jinping och Donald Trump då, och Erdogan naturligtvis. De är ju dumma diktatorer helt enkelt och råkat samverka då till en perfekt storm då för, ja, allt världens elände och misär att utveckla sig i. Ja, det är ju fantastiskt. Det får man ju fan säga alltså. Ja. Det är som sagt det här med tillväxten. Det hade ju en fråga också. På en ändlig planet. Alltså de här tillväxtkraven. Det får man faktiskt säga. Och ja. Det här med att Jill Bidens sekreterare, pressekreterare, avgår. Det är mycket avhopp bland tjänstemän och politiker nu i USA. Och det är det på flera håll. Vad kan det bero på? Men hur är det då egentligen? Hur ska ansvar kunna utkrävas i det här? Ja, när det gäller då den amerikanska konstitutionen så är det vad den är då. Det finns det lagstiftning och den saken skulle. Det kommer inte vara bra att tillhöra ett NATO-land. Eller vara godkänd för att gå med i NATO. Det finns det någon sån här avhopparklausul? Alltså något land som har hoppat av NATO? Så ja, faktiskt, så Frankrike har gjort det. Ja, det är konstigt det där alltså. Men oj då. Institutionally corrupted to the very core. Alltså, det låter ju inte så bra kanske, nej. Och en FBI-agent som täckte för Hunter Biden, han är med i den här Russia collusion-grejen alltså. Det är ju konstigt alltså. Och det säger senator Grassley, alltså Chuck Grassley, ja. Det är ju konstigt. Hur kan det bli så alltså? Men om det är så då, då kommer man åt det utan att planera, man går in och bara plockar ut de här, så blir allting bra sen då, allting börjar funka bra. Eller om den här institutionaliserade korruptionen sitter så djupt så att då,
Måste man liksom sanera det här på något vis? Alltså. Ja, jag vet inte. Det kan ju... Ja. Det kommer inte att lugna ner sig det här. Alltså. Det kommer att bli värre. Värre och värre och värre och värre. Och här också. Och vi har ju sagt sen tidigt att ens ha ett val här, det är ju närmast originellt. Mm. Och sen inte adressera en massa... men hej och hå, alltså. Jag vet inte. Jag vet inte, alltså. Jaha, och... ja, det här med abolition är ju en sån grej till exempel som är lite konstitutionellt ifrågasättande, skulle vi kunna säga så här. Men ja, beroende på den konstitutionella, ja, folkomröstningen i Tunisien, Sverige och EU tycker då att man bör understryka då vikten av att ha en inkluderande dialog, alltså demokratiska principer och individuella friheter och så att säga betydelsen av lagar, alltså, och naturligtvis separationen mellan de här, ja, av makten och oberoendet i då det juridiska systemet. Jag menar, när Ann Linde sitter och säger en sån grej utifrån folksuveränhetsprincipen, då vet vi att det här kan inte vara så jättelångt kvar, alltså. Vi har vad vi har här, och det är ingenting som hon borde uttala sig om i de ordalagen hon faktiskt gör nu på Twitter. Det är direkt motsägelsefullt. Och att hon skulle ha missat det helt och hållet, nej, det är inte trovärdigt helt enkelt. Det är bara att glömma den delen, faktiskt. Jaha, och svenskarna ger mest i världen till Ukraina, gick om USA i Aftonbladet igår. Och det är ju som det är helt enkelt, och det är trevligt att konstatera faktiskt, alltså. Och i Calcutta så är finansieringen klar, de lånar ut 500 miljoner till bygge och drift av Klevberget då. Det ligger i närheten av Ljungaverk för säkerhets skull där. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju fantastiskt. Och det här investeringsbolaget då, det kan man ju säga är lite udd. Och möjligen är det väl så att man ska ge då skattebetalarkollektivet en riktig näsbränna, så de lär sig att de inte finansierar de här jävla dumheterna. Och att de som godkänner de här finansieringarna faktiskt bara skär emellan. Det är bara liksom ett sätt att skumma mjölken på det här. Och ingenting, det har aldrig varit något annat. Någonsin ens. Alls. Ja, och det är väl lite sådär speciellt. Alltså den här Nordiska investeringsbanken och den internationella finansieringsinstitution som ägs av 8 medlemsländer. Och det här kan man ju tänka efter då. Vad är det här för någonting? Är det några slags jävla länder då där det finns investor tyngdpunkt? Eller vad man säger? Ja, det rena metacenterpunkten för makten, alltså. Innehåller den liksom investorkomponenter eller inte? Alltså. Och vi pratar alltså om Danmark, Estland, Finland, Island, Lettland, Litauen, Norge, Sverige. Ja, vad ska vi säga? Ja. Det är väl som det är då. Mm. Kanske. Ja. Och som sagt, det här med Titanic och Estonia och Sundsvall, alltså. Slå upp det här, Andrea Doria. Och det är kanske en av de mest märkliga sjöolyckorna eller sjöhaverierna som har funnits i historien. Alltså det var ju någonting med radarbilden där, alltså. Jättekonstigt. Hur kunde det bli så där? Mm. Verkligen konstigt, alltså. Hur... Man kanske kunde manipulera dem där förr då, men jag vet inte vad jag har. Så där har ingen aning. Och som sagt, MS Stockholm som seglade in i Andrea Doria, som var en jävla händelse där, så ja, hon var ju bra stark i förerna, så var ju tur för dem då. Som sagt, en advokat föreslås bli nytt justitieråd i Högsta förvaltningsdomstolen. Det där är lite udda också. Mm. För det måste vara så här, vi måste ha ett rättssystem, vi kan inte bara liksom, vi måste ta delar med oss.
Och sen får de omvandlas senare. Men några grejer måste finnas här. Det går inte att släppa allt vind för våg. Och sen hoppas på att alla andra ska ta hand om oss. Vi måste ta hand om oss själva. Sen har vi kanske den mest, eller såklart vi har, men den mest ludermässiga juristkåren på planeten. Naturligtvis. Ja, annars hade det inte kunnat se ut så här att man hade en hel lagstiftning som det inte gick att döma någon för korruption när hela världen står och skriker folkrättsbrott. Liksom. Mer eller mindre. Det är som det är. Liksom. Men det har ni förstått vid det här laget. Alltså. Och som sagt, det är den största förtroendekrisen någonsin för advokatyrket. Och den är ju faktiskt... Den är sen alltså. Den kom i sista timmen skulle jag vilja påstå. Och ja, det här med misprision of treason alltså. Och det där är ju en speciell grej. Alltså det här med att känna till förräderier och brott mot konstitutioner. Och sen inte vidtala då berörda parter i det här. Då hamnar man i... Så att säga, den zonen där det finns militär lagstiftning för att rätta till saker och ting som har blivit fel i förhållande till den amerikanska konstitutionens syfte och mening. Mm. The founding fathers då, eller lagstiftande mening brukar man säga på svenska då. Men det ska man kanske inte tala så mycket om därför att ja, det här lagstiftandet i det här landet har uppenbarligen syftat till att behålla någonting som kanske inte var så där jävla lyckat ur ett befolkningsmässigt perspektiv kan vi ju säga så här. Och ja, det är som det är alltså. Och ja, det här med att det här nya partiet Nyans riksdagslista har en massa dömda för brott då, och det kan man väl inte ens med bästa vilja i världen säga är någonting negativt i det här systemet. Att det finns en jävla massa människor som inte är dömda för brott när systemet är jordens mest institutionaliserade korruption. Alltså i sig själv alltså. Mm. Det går liksom inte att döma fiskögat fast han ger Gunnar Karimova typ 4-5 miljarder spänn liksom och får telefonkoncessionerna i då Uzbekistan. Mm. För hon hade ingen med telekom. Och så har samma dom upprepats en andra gång. Klockrent lika också. Stod till och med i Svenska Dagbladet. Alltså då, nu måste man börja fatta någonting här. Alltså. Och det är inget överbetyg till juristkåren som inte har sagt ifrån det här. Och ja, som sagt, Netflix, Google, TikTok och Facebooks ägare säger att säger upp folk och drar ner på anställningstakten och som sagt det blev tjallarhornet av det här. Det sprack helt enkelt. Det var informationsrörligheten på vertikalplanet som blev för stor. Man kunde inte hänga med för att styra. Man tappade, ja, eller i horisontalplanet alltså. Man tappade den vertikala kontrollen. Alltså det började röra sig för mycket åt sidorna. Och då tappar man greppet. Och som sagt, det är som det är nu. Faktiskt, och ja, nu är det hjälp av tjallarhornet istället. Och vad ska vi säga, störningar i tågtrafiken drabbar hela landet. De här vem ska kontrollera den samhällskritiska infrastrukturen med vilket syfte och till vilken omfattning? Ja, är det här är det svårt? Nej, det är det inte faktiskt, det är lätt. Vem ska gynnas av vad i vilken omfattning och varför, som sagt alltså. Jaha, och ja, det är ju när sheriffer tar sitt ansvar för upprätthållandet av valintegriteten, ja då är det över alltså, det här är nu alltså. Det är ju lite speciellt, måste man ju säga, sådär. Och många tycker ju att det går för sörligt och... Ja, frågan är om det ens kan gå snabbare. Det här är liksom geofencing i kombination med spatial data inhämtning då. Det får sin verkliga mening och innebörd här. De har plockat in på alla politiker såklart alltså. Under lång tid dessutom. Danskarna tillät avlyssning av svenska regeringar och riksdagen. Mm. För USA. Kan det vara så att det är Space Force som har hållit på här? Mm. Eller rättare sagt, kan det vara så att det är Ericsson som håller på mot dem, oss själva? På inrådan av
andra sedan länge. Det behöver ju inte bara vara, ja, så att säga, så länge som amerikanska justitiedepartementet påstår att det är. Det behöver ju inte vara. Det kan ju vara en annan tid också. Det kan vara lite längre kanske. Mm. Som sagt, i USA är då någonting som på svenska närmast kan översättas till då illasinnad kännedom om förräderi, alltså. Ett federalt brott som begås där någon har sån här kännedom om förräderi mot USAs konstitution och döljer sån kunskap och inte informerar presidenten, en federal domare, en delstatsguvernör eller en delstatsdomare då. Det är 18 U.S.C. paragraf 2382 alltså. Det är straffbart med böter upp till 7 år i federalt fängelse. Det är också ett brott som är straffbart enligt strafflagstiftningen i många delstater i den meningen också. Och om medier och politiker och tjänstemän och så vidare har känt till det här utan att larma, och då finns det alltså amerikanska straffrättsliga påföljder att tillgå i den här frågan. Mm. Hur blir det då med Sverige? Är det liksom, hur är det med svenska rättssystemet? Där vi har ju klart och tydligt talat om att vi enligt svensk lagstiftning kan inte göra någonting. Alltså. Mm. Men bak och gränsen här kommer det internationella samfundet att gå med på någonting. Man kan väl säga så här att om inte... Ja... Det blir ju surt alltså om Ryssland börjar bullra med musklerna nu alltså. Mm. Ja. Får Hultqvist sätta på sig hylleuniformen, alltså gamla 58. Ja. Då sticker ut och gräva lite runt Lugnet i Falun. Lära sig snökedjor av och på traktorn. Ja. Ja, det är ju som det är nu här. Faktiskt. Och en intressant grej, när den här lagstiftningen har ju funnits, och det är naturligtvis de som håller på med den här typen av opinionsbildningsinsatser medvetna. Och en sån som sa något roligt häromdagen, det var Anders Lindberg faktiskt, han sa, när kriget är över finns bara våra lögner kvar. Och om man sätter in det i det sammanhanget, så ser det ju ut i alla fall som att Anders kanske känner till att han ligger lite skrynkligt till faktiskt. Mm. Det får man nog säga. Och om det hade varit så att Anders hade sysslat med att ägna sig åt upplysning till ledning och upplysning och så här. Mm. Då kan man nog säga att då hade den här situationen inte kunnat inträffa på rätt många platser på planeten. Och om man hade så att säga sagt stopp för Investor och den här verksamheten inom ramen för svensk ekonomi alltså. Mm. Men det har inte blivit så av någon anledning. Av någon anledning så har det inte blivit så. Alltså. Han kanske känner till det där. Alltså. Det får man nog nästan gissa faktiskt. Och ja, när särskilda aktörer som samverkar eller utgör den djupa staten, som i Sveriges fall, då, kollaborerar med regeringar och ertappas med att ha medverkat till att ha avsatt en sittande president med administration. Och då är det ju alltså klara risk för att det här blir dålig stämning och sådär. Och om det här sen har skett under övervakning för att kunna dokumenteras av till exempel amerikanska justitiedepartementet, eftersom det här är en stingoperation, va, då kan man ha sett att det kan bli riktigt dålig stämning vad det lider alltså. Mm. Och det här defaitistskocken som säger att han kommer hitta på något, va. Men, ja, men vi säger väl så då, så har vi pratat klart. Vi behöver inte diskutera det där mer helt enkelt. Ja, och om det då kommer en sån här desertifiering då, om det då de facto är möjligt att göra en sån alltså, eller då en sakligt grundad teknisk bevisning på valfusk alltså, och det här godkänns alltså på delstatlig nivå, då kommer ju naturligtvis andra delstater följa efter. Det räcker med en, så drar man så att säga proppen i det här. Och för det här är ju någonting som, den här dokumentationen, den är ju så att säga gjord på bred front. Och de som inte gör det då alltså, ja, de låter bli det, och det är också dokumenterat då. Och det kommer ju inte bli så bra alltså. De måste ju åtminstone se efter. Om de nu är så klara på någon ställe som i Wisconsin där, så att de väljer att desertifiera eller motsvarande då. Ja, då är det ju som det är alltså. Och då har vi ju ett helt annat läge faktiskt. Då om, ja... Om då, som vi skrev
för då att Mark Milley har haft fingrarna i och arrangerar den 6 januari tillställningen. Så då får vi nog se honom som ganska stacklad. Och Christian tycker att jag är på skedmatningshumör när jag drar de här litanierna då. Och det kan ju vara så, det, så kan det ju upplevas absolut. Men samtidigt så måste man då, ja, ibland måste vi ta ett steg i en riktning för att kunna kolla ett jämförande perspektiv. Vi måste släppa det här nu, då måste vi ha kommit lite och då får vi fylla i den sista luckan eller raderna sådär. Så måste vi måste någon annanstans. Och det känns ju som att det finns ganska goda möjligheter till att det blir spelväxlingar här nu. Här, det börjar den här augusti och då är det ju så att säga flaggat för att det ska bli en massa saker. Och det är inte precis exakt så att det saknas möjliga utvecklingsförlopp ur en rad olika perspektiv. Alltså det får vi nog till. Så det är mycket, mycket, mycket som har bullat upp. De här dammluckorna nu, de börjar liksom trycka på. Man börjar se att det, ja, trycket är stort nu alltså. Och ja, allt är, all ordning är planerat och inte tillkommen av en slump. Alltså DeSantis backas upp av Donald Trump i det här. Och det kommer inte bli någon konflikt mellan Donald Trump och DeSantis i Florida som man försöker måla upp det som i medierna. Vilket i sig då kan sägas eller uttryckas vara lite sådär alltså. De tänkte inte på det då. Nej, men så kan det ju vara faktiskt. Det vet man ju inte helt säkert alltså. Helt säkert inte. Ja. Det är ju lite sådär kanske. Ja. Ja, vad ska vi säga? Tacke Karlsson, han håller ju på och kör sitt. Och försöker vara lite halvfolklig i den meningen. Och jag vet inte. Det är speciella tider här med opioiderna, alltså. HSBC. Läkemedelsindustrin. Kriget i Ukraina. Pandemierna. Ja, det är ju som det är. Det är ingen planering alls alltså. Och det är bara en konspiration. Allt är en konspiration alltså. Ja. Som sagt. Vad har han egentligen planerat här i Washington Post då? Det här är ju alltså Jeff Bezos vapo alltså. Och det här är ju mycket speciellt, får man väl säga. Man säger ju då att när vi talar om det pågående hotet Donald Trump utgör mot den amerikanska demokratin, tänker vi vanligtvis på kommande val om ett gäng av hans medhjälpare väljs till sådana ämbeten som statssekreterare och guvernör. Kan vi ha ett rättvist val 24? Tänk om han springer och förlorar igen men är bättre positionerad för att lansera en framgångsrik version av kuppen som misslyckades 2020. Det står nu klart att Trump och hans allierade tänker bortom valet och funderar på vad de kommer att göra om han faktiskt tillträder. Det vill säga, de håller på med någon form av strategisk planering alltså, med andra ord. Vilken jävla otur att de kom på det nu, att de måste hålla på så att de inte kom på det tidigare. Men liksom, ja. Ja, sådär. Det blir lite, ja, som det blir. Så. Och, ja. Det är ju som, det de föreställer sig, säger den här initierade Washington Post skribenten då, det är då liksom inte bara mer oroande än vad han gjorde tidigare utöver vad han, någon president någonsin har föreställt sig. Och planen han förbereder kan och kommer förmodligen användas av vilken republikan som helst som blir president. Kallar det nyckelfärdig auktoritarism alltså. Och parterna planerar regelbundet för en återgång till makten, anger policymål och sammanställer listor över potentiella anställningar. Trumps misslyckande att göra det markerade hans övergång 2017. Han varken visste eller brydde sig om hur regeringen fungerade. Man tar sig för pannan alltså. Det här skriver alltså Washington Post på allvar alltså. Och det kan man tycka är anmärkningsvärt i det här läget. Men det är samtidigt beskrivande och belysande för hur långt det har gått nu och hur lite det är kvar i den här spelsekvensen alltså.
Ja, det där är ju liksom... De visste inte och varken brydde sig inte heller om regeringen fungerade. Många republikaner skulle inte arbeta för honom och övergången var slumpartad och oorganiserad. Ja, det var väl ett intryck man med viss nödvändighet måste förmedla i det här. Alltså det kan man ju säga så här, och så måste man hålla det här. Intills dess att man så att säga har en tillräcklig anslagskraft eller ja, i en tillräckligt bra position då kan försätta motståndet ur en, ja, den slutliga balansen så att säga. Åstadkomma fallet. Och ja, det är ju mycket, mycket, mycket. Och den här planen då som man har kommit i kontakt med oss, så satsar Donald Trump på att omplacera då, eller omklassificera så många som 50 000 tjänstemän, vilket skulle göra det möjligt för honom att avskeda dem och ersätta dem med vilka lakejer eller ja, rövslickare som visar sig vara villiga och sätta hans intresse före landets alltså. Och arbetet med idén började sent 2020 och gav en mall som kunde implementeras med större planering och effektivitet under andra Trump-perioden. Nyckeltroende installerades för att övervaka personalen och ersatte de lojala med nitiska trumpister. Och den här Jonathan Swan rapporterade då att avvisade en tjänsteman intervjupersoner som uttrycker intresse för vardagliga konservativa mål som avreglering. Istället vill man ha människor som hyste ångest, som kände att de hade blivit personligen kränkta av systemet. Ju större chip på axeln desto bättre alltså. Och ja, vad ska man säga? Ja, antingen finns det ju så att säga en förståelse för att man behöver en strategisk planering, eller också finns det ju inte det. Det är ju inte mer än så i grund och botten. Men att torgföra att man håller på med det, det är ju sällan lönt. Eftersom man också har då samtidigt lovat att återinföra överraskningsmomentet i militära doktriner. Så är det ju också. Opinionsbildningsinsatserna kommer ju att ske med hjälp av reflexiv kontroll. Om man så att säga bäddar inför hela tiden sådana här game changers eller spelväxlingar. Så är det ju. Ja, som sagt, det är nyckelpunkter nu som vi befinner oss i. Och det här är ju dags att definiera om begreppens innebörd. Vad är en befolkning för någonting? Vad är folk för någonting? Vad är den här bruttonationalprodukten till? Vad är tillväxten för någonting? Alltså, den här bankprosan, den ekonomprosan, den är som den är. Och det är bra om man tar till sig det i det här läget. Ja, kära vänner, det är en fantastisk tid att få uppleva tillsammans alltså. Och militärjuntan i Myanmar har ingen respekt för demokrati och landets folk har USAs fulla stöd. Det säger USAs utrikesminister Antony Blinken som ett svar på juntans avrättningar enligt AFP. När juntan begår fruktansvärda grymheter som den här kan vi inte fortsätta behandla som vi har gjort, säger han. Under måndag morgon meddelar statsmedia att 4 demokratiaktivister avrättats av militärjuntan i landet. Det uppgav inte när avrättningarna har skett. Alltså. Och utöver Blinken även FNs människorättschef och Amnesty, Human Rights Watch och utrikesminister Ann Linde fördömt avrättningarna. Det drar alltså ihop sig för Blinken, FN, Ann Linde, Amnesty och ja, Human Rights Watch också då. Så är det ju. Toppen helt enkelt. Ja, och vad ska man säga? Abolition, ja. Precis alltså. Ja. Det har vi pratat om här om dagen då. Och ja, abolition regleras idag i 12 kapitel 9 paragrafen andra stycket i regeringsformen och innebär att vidare åtgärder för att utreda eller lagföra en brottslig gärning inte ska vidtas. Enligt högsta förvaltningsdomstolen där de skulle numera sätta en advokat påminner vi om då lite. Tänk, kom ihåg här nu alltså.
så är abolition ingen rättighet för medborgarna, utan bestämmelsen i 12 kapitlet 9 paragrafen andra stycket regeringsformen ger regeringen fullständig diskretionär rätt att avgöra om abolition ska beviljas. Alltså regeringens beslut angående abolition kan därför inte vara föremål för rättsprövning alltså. Diskretionär är alltså att överlämna något att utföras efter dennes eget omdöme alltså. Och ja, har det hänt något anmärkningsvärt inom det svenska rättssystemet under de senaste tiden? Har det allmänna förtroendet ökat eller minskats? Är det här en demokratisk grej alltså? Det här med abolitionen. Ja, regeringsformen. Första paragrafen. Första kapitlet, första paragrafen, ja. All offentlig makt utgår ifrån folket. Hej och hå. Det är svenskt. Det är piglördag. Och ja, professorn vill se högre inflationsmål och löneökningar. Jaha, vad ska vi säga? Ja, det säger någonting om bankprosan kanske, jag vet inte. På hela taget alltså. Och med det, kära vänner, har väl vi kommit i mål den här onsdagen. Och det är piglördag kväll och det är dans bort i vägen på lördagsnatten. Ja, fantastiskt. Ni ska ha det största av tack för det ni gör. Och vi syns senast på fredag. Det är helt säkert. Ja, och en fantastisk, trevlig kväll vill jag tillönska er. Den här sommaren 1990 i city, nej, med Lille och Sussi, nej, 2022 alltså, i Sverige. Moder Svea seglar på sniskan som alla fartyg som den djupa staten har fingrat på för mycket gör. Vi går mot nya fantastiska tider. Allt kommer att bli bättre, för att allt är faktiskt en konspiration. Trevlig kväll.